y är lika med f'x har en tangent med riktningskoefficienten 2,5 så här ska jag helt enkelt lösa f'x är lika med minus 2,5 så jag deriverar funktionen f' av x och den tvåan kommer ner före så det blir 2x genom 2 som blir x sen minus 3, derivatan på en konstant är 0 och sen sätter jag det här då lika med minus 2,5. Så x minus 3 är lika med minus 2,5. Adderar 3 på båda sidor och får att x är lika med 0,5. Så svar. x lika med 0,5.